Hej och förlåt. Jag har så himla dåligt samvete att jag nästan dör. Men ja, nu är det som det. Anledningen till varför den här videon kommer upp söndag klockan... Ja, när den nu kommer upp, nu klockan 4. Var och är att igår var jag hemma hos Felicia på mellokväll och jag tänkte hela kvällen, jag måste göra min vlogg. Och sen så gick vi loss bara, så glömde jag helt av. Och det var verkligen inte meningen. Men så är läget i alla fall. Men jag ska bättra mig till nästa vecka. I alla fall. Den här helgen har varit bra, jag har varit fullt upp hela tiden. I onsdags var jag i Ulricehamn. Det ser ut här. Vilka töntiga kompisar jag har. Får jag också vara med? Nej. Ta det på mina bröst. Det är det enda som jag vet. Här är vi då. I den här fantastiskt vackra staden. Filmar du? Nej. Det kanske jag inte gör. Och i fredag så gjorde jag det här. Säg något då. Roligt. Hej. Hej. Det är med party David här igen. Jag kommer inte undan mig. Hallå David. Här är jag och min killare Daniel. Ja, det är roligt att David alltid ska ta över showen. Kasta typ skålar i ansiktet och sånt. David i den andra videon där jag och du där sjunger och du bara kastar din skål i mitt ansikte och bara tar över. Tacksamt. För vi bara, I will be popular. Och sen vi bara, Vad filmade vi då? Det var när vi var och fikade. Jag gjorde ett till vlogg till handa. Det var Jill Jonsson var det. Och igår var jag hos Felicia som sagt. Och vi hade mellokväll och höjer på Loreen som vann. Eller Loreen eller vad fan heter det. Still den här veckan är samma sak som förra veckan. Att jag inte har tittat på era vloggar än. Men jag ska. Hanna, vi ses idag. Förlåt. Hej då.